Nygård som försöker den här varianten upp till Simon Gustafsson. Här är Sonko som avslutar i mål! Simon Gustafsson vidare ut mot Lajoni som petar den in i mitten igen. Då finns ingen där, men Sonko dyker upp och avslutar i mål! Simon Gustafsson ut mot Sonko. Han jagar sitt tredje mål ikväll. Här är Momodou Sonko!